Yo, välkommen tillbaka till The Clunio Show. Hörni, innan vi hoppar in och pratar om hela det här Linnea och Klippa-dramat så vill jag ta upp ett par punkter. Det är så att vi på Clunio har blivit kritiserade av er följare för att vi alltid är sist på bollen. Jag vill bara snabbt förtydliga till er att vi är en sammanfattningskanal. Vi sammanfattar vad som sker på sociala medier och kanske bakar ner 6 timmars material dagligen till en form av 20 minuters video så att ni ska kunna hänga med i vad som sker, okej? Med det sagt, Anjo är ju den som driver allt det här framåt just nu och det är på grund av att han är känslomässigt investerad. Han är vän med Krippa. Han är också bästa vän med Joakim Lindell och har också en väldigt bra kontakt till Julia. Och det är ju Joakim Lindell och Julia som bidrar med dagsfärsk information till Anjo så att han kommer ju alltid ha informationen först. Jag har också ibland fått en del information som Anjo ännu inte läckt men har också då valt att inte läcka det då jag inte vill vara en expose-kanal utan mer sammanfatta, stå lite utanför och sen förklara för er vad det är som har skett och kanske liksom baka ihop det till en video. Okej, så med det sagt, jag hade kunnat läcka betydligt mycket mer. Jag har haft information på mitt bord men jag har valt att inte dela med mig utav det. Jag har istället väntat på att andra kreatörer ska läcka det först så att jag inte ska behöva bli en expose-kanal och mer vara en sammanfattningskanal. Jag har också försökt att få till lite fetare content till er i form av att kontakta Krippa och fråga ifall han hade velat ställa upp på en intervju. Eftersom att Krippa förut inte haft en egen YouTube-kanal, nu har han ju fått tillgång till Bröderna Bergs YouTube-kanal som han har tillsammans med sin bror Jakob Berg. Men innan det så kontaktade jag honom och frågade om han ville säga sitt eftersom att han inte ännu då hade gjort ett offentligt uttalande. Han sa då tillbaka att han ville ha pengar för att ställa upp. Och även Julia har jag kontaktat och frågat om hon ville vara med på en intervju igår eftersom att hon då hade blivit lämnad på grund av att Krippa hade dragit iväg med Linnea bara 2 dagar efter att han hade friat Julia. Så att det hade varit ett väldigt intressant samtal. Men även Julia ville ha betalt. Som ni kan se här vill hon ha 30 000 kronor. Och jag har aldrig någonsin betalat någon för att ställa upp på en intervju. Det är inte poängen med Clue News. Som sagt, jag har mer velat sammanfatta vad som sker. Och that's it. Okej, så ännu en gång för att förtydliga. Anjo är ju lite mer spindeln i det här. Han är liksom i centrum av alltihop eftersom att han är vän med hela det här gänget. De åker till Jump Yard tillsammans. De åker på familjeresor tillsammans. Jag står lite mer utanför. Jag anser inte att de här personerna är mina vänner. Jag anser att de är mina arbetskamrater. Jag kan kontakta dem ibland för att fråga efter någon form av kommentar till nyheterna. Men där går gränsen liksom. Så att jag försöker stå utanför, försöker hålla mina åsikter utanför. Självklart så tycker jag en hel del om allt det här som sker just nu på sociala medier. Men det är mer åsikter jag yttrar privat till mina vänner, till Arman, till min familj. Kanske är det någonting jag kommer yttra längre fram i någon form av podcast. Men på Clue News så vill jag försöka hålla det rent och försöka att liksom vara den här sammanfattningskanalen som bara bryter ner content till er varje dag så att ni ska slippa sitta och kolla på 6, 7, 8 timmars material ifrån flera olika kreatörer. Okej, så med det sagt, vi går vidare och börjar diskutera kring vad som hänt under gårdagen efter att vi publicerade våran video. Det som har hänt då är att Anjo nu kommit ut med en livestream på sin YouTube-kanal tillsammans med Julia. Och där får vi också reda på att Julia nu har flyttat hem till Anjo med sin dotter Chloe efter att hon då blivit lämnad av Krippa på grund av att Krippa då hade tagit Jocke och Jonas bil som han för övrigt hade fått låna för att kunna starta om sitt liv med Julia. Och hämtat upp Linnea, dragit till flygplatsen i Göteborg, parkerat bilen där och sen bet sig av till Barcelona. Okej, så i den här videon så bryter alltså Julia och Anjo ner Kristoffer Bergs argument i hans första uttalande på den här videon som Kristoffer och Linnea släppte på Bröderna Bergs YouTube-kanal. Och de gör det inte bara med ord, de gör det med bevis i form av ett inspelat samtal mellan Julia och Kristoffer Berg. Och även Anjo och Julia läser också upp de här papprena som Kristoffer Berg hade skrivit i häktet
hans så kallade bok som han då teasrade med att han skulle släppa på Memo lite längre fram. Men vi kan börja med att diskutera frieriet, för att det har ju gått en hel del rykten om att Christopher Berg ska ha friat till Julia efter att han blivit släppt ifrån häktet. Det här har ju Joakim Lundell sagt på en livestream som han hade på Instagram med Anjo. Men även Julia har pratat om det här på en livestream på sitt Instagramkonto. Men igår så gick hon lite mer djupare in på det här och förklarade hur frieriet gick till och så vidare. Vi kan ta och kolla på hur allt det här gick till. Okej, rulla klippet. Vilket brev var det som han friade med? Det har jag i telefon. Jag har inte med det här, tror jag inte. Han skrev så här: Julia, hej min älskade tjej. När jag skriver det här är jag inlåst på Kronobergshäktet. Jag valde våran kärlek. Jag åkte aldrig till Barcelona, utan jag skulle fira med dig och våran fantastiska lilla tjej. Dagen innan sa jag till dig att hon inte skulle låta mig gå. Jag vill att du ska veta att under våran tid tillsammans, det är den bästa tiden i mitt liv. Dessa 6 månader utan dig har du varit i mina tankar varje dag. Jag har älskat dig och vårat liv sedan dagen vi träffades på Strömpis. Du är fantastisk, rolig. Världens bästa mamma till Chloe. Sista tiden i vårt förhållande tappade jag bort mig själv, min självrespekt och mina principer. Jag svek dig, något jag aldrig kommer förlåta mig själv för. Du har alltid varit lojal och älskat mig för den jag är. Älskad av min familj och älskad av mig. Du ska veta att jag tänker på er hela tiden. Det gör så ont att skriva och jag måste torka mina tårar hela tiden. Men detta brev har ett större syfte. Julia Emmy Påhacka, vill du gifta dig med mig? Jag lovar att aldrig någonsin såra dig eller behandla dig illa. Du är personen jag vill leva mitt liv med, skratta, resa och få fler barn med. Förlåt för att jag försvann, men du vet att jag alltid funnits där vid din sida. Hjälp dig och du har känt min kärlek. Tack för att du är mamma till mitt barn. Jag älskar dig idag, imorgon och för alltid. /Raffe. Precis, och det var ju ditt smeknamn till honom. Ja. Ja, men Julia har ju vid flera tillfällen skyddat Christopher Berg, även fast de inte har varit ett par, och sagt att Christopher Berg aldrig har varit otrogen emot henne. De gick skilda vägar på grund av att man ville söka svar, ville hitta någonting nytt och att det inte fanns någon tillit till varandra. Men nu för första gången så kommer alltså Julia ut och säger att Christopher Berg var otrogen emot Julia med Linnea när Christopher Berg var på någon festival i Kroatien. Det här var någonting som Christopher Berg erkände direkt när han kom hem. Och redan dagen efter så packade han sin väska och drog iväg till Linnea. Christopher åkte till Kroatien den 7 juli 2023. Han skulle på en grabbresa som han brukar åka på, så det var liksom inget konstigt. Man hade pikat lite om att den här resan skulle vara annorlunda, eller att jag tänker att Linnea är där. Så han hade verkligen, han hade ju ändå liksom sagt till mig. Har han sagt det till dig? Mm. Innan. Att, ja men vad, tänk att Linnea är där då? Vad gör du då? Jag bara, men hon kommer inte vara där. För att jag vill ju någonstans lyfta fram det här till varför jag är så svartsjuk som folk får och låter det som. Och det är ju just för att han bjöd ju med sig Linnea i 4 dagar till Kroatien bakom min rygg. Det var han som bjöd henne? Ja, han bjöd med sig henne. Sen vet jag inte om han betalade resan hon betalade den. Men det var han som... Han gjorde en invite eller på precis. I 4 dagar så delade de rum på hotellet och även i huset. De tog gulliga bilder som att de vore ett par. Och han kom hem på söndagen och berättade för mig att han hade varit otrogen mot mig. Han erkände det direkt? Ja, alltså. Han var inte alls så genuint glad för att vara tillbaka. Så jag bara, varför är du inte glad? Och han bara, jag måste välja någon av parterna här så kommer du bli ledsen. Men då visste jag hela tiden att han hade redan bestämt sig för vilken part det skulle vara som blev ledsen. Och det var jag och Chloe. Redan på måndagen, alltså dagen efter att han berättar för mig, så åker han till henne. Dagen efter att han berättat att han var otrogen så drar han. Ja, då berättar han för mig att jag måste dra iväg. Jag söker svar återigen. Ja, som han sa nu när han drog. Att han söker svar. Han vill veta vad det är med henne som gör att han känner sig fast hos henne. Hon har ju konstant försökt att förstöra mellan mig och Christopher sen den dagen vi träffades. Och på tal om otrohet så säger också Julia i den här videon att Krippa inte bara varit otrogen emot henne. Krippa har tydligen också varit otrogen emot Linnea med Julia
mer än en gång. Ja, alltså de blev tillsammans. Han var väldigt noga med att inte pussa på mig och sånt. Även fast vi bodde under samma tak och vi betedde oss som en familj. Han sov ju på soffan i och för sig. Och jag sov i sängen med då vår dotter. Men två gånger inträffade det att vi hade sex. Han kunde inte hålla sig. Nej, två gånger. Och det var under två dagar eller om det var tre dagars. Så. Så då var han otrogen först mot dig med Linnea. Och sen var han otrogen mot Linnea med dig. Två gånger hade ni sex då. Jag undrar om Linnea vet om det här. Nej. För det här tog jag upp väldigt många gånger med honom, att vet Linnea det här? Och han bara nej, och det kommer hon inte få veta. Du har bara hjärnspöken. Det här är ingenting som har hänt. Det är du som är psykopat. Ja. Okej. Det finns en hel del mer vi ska gå igenom i den här videon. Tro mig, det är inte slut än. Det blir bara värre. Men innan vi går igenom de här bevisen så vill jag bara säga att den här videon är ett samarbete med BC Game. Okej, så om du är under 18 år så kan du ta och hoppa över den här reklamen. Men om du är över 18 år och skulle vilja testa på att spela, så uppmanar jag dig att spela väldigt försiktigt. Och om du vet om att du har problem med spel, så tveka inte att kontakta stödlinjen för spelberoende. Det kommer att ligga en länk här nedanför i beskrivningen. Men hörni, BC Game är alltså ett kasino som också erbjuder dig att spela med kryptovaluta. De har nu också utökat till slottmaskiner, live-casino med blackjack, poker och mycket mer. Det finns verkligen ett jättestort utbud på olika spel att välja mellan. Men jag skulle säga att mina favoritspel är Book of Dead, Blackjack och Doghouse. BC Game erbjuder spel med bitcoins där du även kan dra ut dina vinster i kryptovaluta istället för cash. Men hörni, med min kod CLUE med ett E, stora bokstäver, så får du alltså 180% i rewardbonus tillbaks vid din första insättning, 240% vid din andra insättning, 300% vid den tredje insättningen och hela 360% i belöningsbonus vid din fjärde insättning. Det som är riktigt bra med BC Game är att man har tillgång till en snabb live-chatt på hemsidan. Så om du får några problem med din insättning eller kanske bara har allmänna frågor, så kan du få hjälp inom ett par minuter. All right, så vill ni testa detta och spana in hemsidan och testa spela, så finns det en länk här nedanför i beskrivningen. Men hör nu ännu en gång, spela försiktigt och använd insättningsgränsen på hemsidan så att du inte spelar bort pengar som du inte har. Och jag vill ännu en gång påpeka att om du känner att du har problem med spel, så tveka inte att kontakta stödlinjen eller gå in på spelpaus för att pausa dig själv ifrån spel. Jag kommer även länka till respektive sidor angående allt det här. Men tack ännu en gång BC Game som har sponsrat dagens video. Okej, så Krippa släppte ju en video igår tillsammans med Linnea. Och i den här videon så påstår Krippa att Linnea och Kristoffer Berg aldrig någonsin har slagit varandra. Det har aldrig varit våld i deras hem. Han säger att Chloe har fått se bråk, absolut. Men alla par bråkar, men det har aldrig varit fysiskt. Men i den här liven som Julia och Anjo hade tillsammans på Anjos YouTube-kanal, så spelar de alltså upp ett samtal mellan Julia och Kristoffer Berg. Och hörni, det här samtalet ska alltså ägt rum precis innan han åkt till Barcelona med Julia, om jag nu tolkar det här rätt. Oavsett vad så är det ett nytt färskt samtal emellan Julia och Krippa. Okej, ännu en gång. Lite oklart om det är under tiden han är i Barcelona, om det är precis innan han åker, men det är i alla fall efter häktningen, om ni förstår vad jag menar. Och när Anjo och Julia spelar upp det här samtalet, så tolkar de det som att Krippa indirekt erkänner att Linnea har varit våldsam emot både Krippa och Chloe. Vi kan ta och lyssna på en del av det här samtalet, men också på Julia och Anjos reaktion och hur de tolkar det här samtalet. Okej, okay? Rulla klippet. Men i alla fall, det här är vad du säger om dessa papper. Vart är det någonstans? Vad är det här för dig? Vad sa du? Varför gör jag det här? Nej, du har inte tagit mina papper, va? Nej, varför skulle jag ha tagit dina papper? Nej, för de papperna jag har skrivit i den där fällan, de läcker inte du ut på internet. Nej, varför skulle jag göra det? Nej, jag vet inte varför. Det låter lite som att Anjo pratar om att du ska göra det. Nej, jag har inte sagt att jag ska läcka någonting. Jag har sagt att jag har läst dem och det är hemska berättelser. Ja, men det är mina berättelser och min sida. Jo, men är inte det ganska sjukt att du... Fast det här, nu ser jag att det är din sida. Men samtidigt så säger han att man ska inte ta dessa papper på allvar. Mm. Men här säger han att det är hans berättelse, hans sida. Men vänta lite, jag trodde att det var här, de här historierna trodde jag att jag hade hittat på. Det var väl jag som hade hittat på de här historierna.
Var det inte mina berättelser? Då får väl jag dela med mig av dem hur jävla mycket jag vill. Det här är ju mina historier som jag har hittat på tydligen. Eller var det dina historier? Jag vet inte, du måste nog bestämma det. Lyssna vidare. Skriver det där i en cell och sen så går du tillbaka till bruden som har gjort så här. Ja, men jag älskar henne. Men det spelar ingen roll, du kan inte älska någon som har slagit din dotter. Men hon har inte slagit Chloe. Men det har hon ju visst gjort. Du har ju skrivit det själv att hon både har slagit Chloe i pannan och att hon har puttat Chloe till backen för att Chloe försvarade dig. Nej. Ja, jo, jag har analyserat varenda liten jävla detalj i de där texterna, så försök inte. Nej, du har ingen rätt att göra det. Har jag ingen rätt att göra det? De ligger i mitt hem. Ja, men du ska inte publicera ett enda papper eller något där. Vi får väl se. Jaha, okej. Okay. Ja, men då måste jag polisanmäla dig. Vad ska du polisanmäla mig för? Jag har ju inte lagt ut någonting än. Nej, men du kan inte göra det, för du bränner mig på de där punkterna också. Och har du panik nu, eller? Jag har inte dum panik. Jag hatar när människor ska hela tiden försöka utnyttja mig. De utnyttjar inte dig. Vi försöker hjälpa dig från en liksom psykopat. Nej. Jo, hon är psykopat och du måste inse det själv. Nej. Jo, det är hon. Ja, jag säger bara det. Jag säger inte. Jag kommer göra allt i min makt om du lägger ut om det pappret. Det där är min historia. Det är allting som har skrivit. Det är mina grejer. Jo, absolut. Men det är fortfarande okay. Hon har utsatt dig för. Det spelar ingen roll. Okej, okay. Så du kan alltså sitta här på riktigt och älska en person som har slagit både dig och din dotter och snackat så mycket fruktansvärt mycket skit om både din familj och mig. Ja. Ja, hör du själv vad mycket hon har tryckt in i din jävla hjärna? Nej, ni har sett till att jag hatar att vi får hata det i hela Sverige. Det skulle inte bättre på. Nej, du var inte hatad fram till att du gick tillbaka. Ja, men jag säger bara... Så det var bara hon som var hatad och hon förtjänar all skit hon får. Jo, hon förtjänar... Hon får inte för mediedrev, det där har vi redan pratat om. Ja, men hon förtjänar all skit hon får. Nej, det gör hon inte. Jo, det gör hon. Och hon kommer få mer också. Nej, det gör hon inte. Puss! Där har vi det. Jag hörde ett erkännande där. För du sa så här, du kan inte älska någon som har slagit ditt eget barn, slagit dig och snackat skit om din familj. Jo, det kan jag. Mm. Jag tolkar det som att han kan älska någon som slår hans barn, slår honom, snackar skit om hans familj, Jocke och Jonna, dig och så vidare. Tydligen kan du det. Så det här är ju någon form av erkännande att du har fått stryk, att hon har slagit Chloe. Annars hade du ju kanske reagerat och sagt typ att du kan inte älska någon som har slagit ditt barn. Då hade du kanske svarat med, hon har inte slagit mitt barn. Och till er som har sett min förra nyhetsvideo så vet ju ni om att Christoffer Berg i hans första video som han släppte offentligt efter häktningen säger att han skrev en bok, eller i alla fall väldigt mycket olika anteckningar på papper i häktet kring hur han känt kring hela den här relationen med Linnea. Och han var också väldigt tydlig med att han inte ville att de här papperna skulle komma ut på grund av, och jag citerar, det kan bli jävligt läskigt om de här grejerna kommer ut. Men de här papperna är alltså anteckningar som Anjo har hemma hos sig. Och i den här liven så läser alltså Anjo upp saker ifrån de här papperna som är helt brutala. Det här är alltså Christoffer Berg som har skrivit sina känslor och vad som för sig gått i det här förhållandet när han satt häktad. Det är alltså Christoffer Bergs egna ord. Så det är lite svårt att blunda för just de bevisen. I en av de här anteckningarna så skriver alltså Christoffer Berg att han blivit utsatt för misshandel av Linnea. Det här var alltså någonting som han själv hade tänkt att polisanmäla. Men vi kan ta och kolla på det här, okej? Okay? Rulla klippet. Men vi kan läsa första sidan. Med tanke på att hon är så jävla oskyldig. Hon har inte gjort ett skit. Första sidan här. Så har vi ett papper där det står polisanmälningar står det på den här. Och det här är sånt som du har skrivit ner när du har suttit i häktet. Då ville du polisanmäla henne för Sypen / Malmö / på väg när vi skulle åka sparkar och lavetter. Julias födelsedag 19 oktober. Slag, dragning i håret och lavett. Dödens fest / Linköping. Och sen har jag skrivit Gävle. Med sådana här citat, jag vet inte. Sparkad över näsan och slagen. Tindra som vittne, säger du här. Och det är ju då Tindra som har varit med i mina YouTube-videos. Som fick se den här videofilmen på det här. September. Slagen framför min dotter i lägenheten på Tavastgatan 45. Hon kastade även min dotter i marken, står det ju här, för i helvete. Det här hade inte ens jag läst fram tills nu. Hur i helvete ska du förklara det här, Krippa?
Vad är, vad, förklara för mig, vad i helvete är kärlek för någonting? Du går tillbaks till en fucking psykopat som kan tänkas göra så här med det kött och blod. Eller uppenbarligen är det ju inte där, för det är ju inte din dotter längre, säger du ju. Det är ett missfoster som tydligen inte är ditt fucking barn, verkar det som. Men här skriver du att du vill anmäla henne. Slagen framför min dotter i lägenheten på Tavastgatan 45. Hon kastade även min dotter i marken. Var hon oskyldig eller hur fan var det? Hur fan skulle du ha det? Utekväll. Jag var full på Tavastgatan då Linnea drog i mitt hår. Slog lavetter på mig, sparkade mig i 30 minuter. Porto Banos november, slagen med ett järnrör. Juldagen, vänta, det var inte juldagen som var så jävla underbar, julafton där borta i Malmö. Det var jätteunderbart, familjen var så jävla fin och allt fan, hans moster. Juldagen, blir dragen i håret och slagen i sängen när jag ska försöka sova. Sen vill jag också anmäla dataintrång plus förstört din tv. Så skriver du misshandel i busskur när vi kommit hem ifrån Sypen i Malmö. Sparkad, slagen, riven i håret. Okej, Anjo går sedan vidare i den här liven och säger att han inte gör den här videon eller dessa videos som han har gjort emot Krippa för att på något sätt exposa, hänga ut honom eller skapa något form av drama. Han säger att det här är mer tough love, att han tycker om Krippa och vill liksom att med de här videosen att han ska vakna upp ur sin, och jag citerar, psykos. Ja, med det sagt, Anjo vill alltså att Kristoffer Berg ska vakna upp ur sin psykos och att han ska komma hem till sin familj, ta sin dotter i första hand. Han menar på att när han lämnar sin dotter och åker iväg till Linnea, trots allting som har hänt, så tar han alltså Linnea i första hand. Alltså att Linnea är nummer ett och hans dotter blir då nummer två. Grejen är, för jag vill inte attackera Krippa egentligen. Nej. Det är inte det jag vill göra. Jag vill egentligen, det här låter sjukt och det här låter skevt, men jag vill hjälpa honom. Men ibland så måste man ha fucking tough love. Mm. Så är det bara. Han måste bara förstå att ingenting kommer läckas av det här om han väljer att komma hem. Ja, exakt. Utan henne. Exakt. Och ta hand om sin dotter och faktiskt motta den hjälpen han får. För han behöver vård. Definitivt. Mm. Till folket här. Ser det ut som att Krippa mår bra? Han mår inte bra. Han mår inte bra. Och grejen är så här. Du kan hata mig hur mycket du vill. Du kan försöka slå ihjäl mig om du vill. I don't give a fuck. Men jag gör inte det här för någon annans skull än för främst Chloe och din skull. Men också om någon sjuk anledning fortfarande för din skull, Krippa. Fortfarande. Trots att du försöker få låta som att jag bara vill tjäna cash på dig. Jag erbjöd dig hälften av allting för du behövde pengar. För din psykopatbrud hade tagit bort din fucking YouTube-kanal. Ditt levebröd. Allt. Vem är det som förstör för dig? Är det vi eller är det hon? Hur fan kan du inte se det här? Hur jävla blind är du? Och hörni, när det kommer till de här papperna, alltså anteckningarna som Kristoffer Berg har skrivit, som nu finns hemma hos Anjo, så säger Anjo att han kommer inte läsa upp allt, men att det är jävligt läskiga grejer som skrivs i de här anteckningarna. Och han säger alltså att Krippa kan få tillbaks de här anteckningarna om han kommer hem till Anjo ensam efter Barcelona-semestern, alltså att han kommer utan Linnea. En annan grej som var väldigt intressant med den här videon var att man trycker väldigt mycket på att Kristoffer Berg inte har fått kalla sitt barn för dotter. Det här är också någonting som både Anjo och Julia reagerar på när de kollar, eller rättare sagt reagerar på Kristoffer Bergs svarsvideo, för att i ett ställe i den här videon så kan man höra att han är på väg att säga dotter, men man har då blurrat eller tagit bort ljudet exakt när han ska säga det. Vi kan ta och kolla på det här. Jag satt inne. Det är helt fel. Ingenting jag står bakom. Man vägleder inte ett barn. Jag älskar min dotter mest av allt i hela världen. Hon är fin. Min vadå? Mm. Får du inte säga dotter? Så som du inte får säga Julia i vanliga fall. Du måste kalla henne för Orre. Framför den här jävla psykopatäcklet. Mm. Var, sa hon åt dig att du var tvungen att klippa bort ordet dotter? För just det. Hon är ju inte din dotter längre. Hon är ju missfoster eller vad fan det var han sa. Det var ju inte hans barn ju. Nej. Så då kan du inte ha med ordet dotter för att... Men jag tänker så här. Jag bokar faderskapstest om det är viktigt för honom. Ja, men det kan ju... Och tycker trycker upp det i hans ansikte istället. Och i hennes. Ja, precis. Ja, får vi se. Men däremot så kan han ju, om man vill, så kan han ju göra som den perfekta pappan och bara dra. Mm.
och säga upp sin papparoll. Alltså, du behöver inte oroa dig, för hon har extremt många manliga förebilder runt omkring sig. Ja, men alla vill ha en pappa som flyr. Ja, eller hur? Det är så. Det är det alla drömmer om. Mm. Men oroa dig inte. Jag kommer finnas där. Jag tar hand om henne just nu. Jag ser till att Julia och hon har det bra. Att hon kommer få mat i magen. Att hon har vänner att leka med. Hon leker med mina döttrar. Jocke säger samma sak. Vi kommer träffa honom imorgon. Han är gudfar till henne. Han kommer aldrig låta henne vara utan en manlig förebild. Aldrig någonsin. Men sitt för helvete inte på internet och nu försök lyfta dig själv som att du faktiskt bryr dig om henne när du till och med klipper bort ordet dotter. Fy fan, alltså. Okej, hörni, men det är här någonstans den här historien tar en 360 vändning, för att vi har ju nu kunnat rapportera om att Kristoffer Berg friat till Julia och två dagar efter dragit iväg med Linnea. Och nu kom alltså Joakim Lindell ut på sin story bara för en timma sen och meddelade sina följare att Kristoffer Berg idag ska gifta sig med Linnea. Okej? Okay? Joakim Lindell skrev så här: min bror ska nu gifta sig med Linnea, tydligen direkt nu på studs. Förvarnar er redan här innan ni läser här hos honom eller någon annan. Kristoffer Berg har sedan laddat upp en bild på sitt Instagram-konto på han och Linnea i Barcelona där han skriver "min prinsessa i all evighet". Även Joakim Lindells fru, Jonna Lindell, har nu för första gången yttrat sig offentligt kring hela den här Krippa och Linnea-situationen, och hon skriver så här: ingen är lyckligare än Linnea. Nu har hon Krille helt för sig själv utan några andra i deras närhet, inklusive Chloe. Hon har fått sina följare så hon kan bli den influencer hon alltid drömt om och fortsätta med sina gangster-tiktoks. Grattis Linnea, du är den enda vinnaren i det här. Jag säger bara trauma bonding. Det är vad det här är. Okej, hörni, men det är inte slut här. För att Linnea kom sedan ut på sin Instagram-story och meddelade alla följare att polisutredningen som sker kring Krippa just nu har lagts ner. Och så här skrev då Linnea på sin Instagram-story: jag och Kristoffer ringde till polisutredarna idag och sa att vi inte vill medverka längre. Det räcker nu. Alla spekulationer, alla rykten och alla jävla påhitt. Hur kan hela er vardag och fokus gå ut på att sitta och trakassera mig och Kristoffer dag ut och dag in? Sitter och pratar om psykisk ohälsa och startar sen världens jävla drev mot andra människor. Jag har ingen borderline, jag är inte psykiskt sjuk, jag har aldrig slagit ett barn, jag är inte sexgalen, jag slår inte Kristoffer, jag har inte slagit sönder lampor, tv-apparater. Någonstans här borde väl en vettig person förstå hur sjukt det låter och förstå att det är rena påhitt för att försöka smutskasta en annan människa och tjäna pengar på andras namn. När de inte har den blekaste jävla aning om vad som har hänt. Allt som skrivs och sägs är inte sant. Glöm inte vara källkritiska. Okej, hörni, breaking fucking news. Just nu när jag sitter och spelar in det här så går alltså Jocke loss på X on the PO Spoilers Instagram story efter att då Linnea skrivit att den här polisutredningen lagts ner. Jocke skriver bland annat till X on the PO Spoiler att han skiter fullständigt i Krippa och Linnea just nu, att de får göra vad fan de vill. Han uppmanar också följare till att avfölja Krippa och Linnea, okej? Okay? Vi kan ta och kolla på vad det var Jocke skrev. Jag förstår inte på ren svenska hur dumma i huvudet man kan vara om man skriver en story och beskyller alla andra för att smutskasta och ljuga. Det är Linnea som polisanmält och påstått sig blivit misshandlad flera gånger. Det är Linnea som påstått att Kristoffer psykiskt misshandlat henne. Det är hon själv som har skrivit alla sms till Kristoffer med själsord om hans barn, utpressning, olaga hot och diverse andra rasism och sjuka saker. Det är Kristoffer själv som skrivit alla breven och berättat allt som hänt, att dottern blivit slagen och att han själv genomgått psykisk misshandel, fysisk misshandel, terror och hot under många månader. Så sitt inte som ett korkat jävla offer och påstå att andra smutskastar och ljuger. Ni själva satte igång detta offentligt genom att blanda in polisen. Kristoffer blev häktad och då blev allt offentligt. Ni själva har anklagat och sagt dessa saker om varandra. Ta lite jävla ansvar och var vuxen. Jocke går vidare och skriver: vill man vara i fred från spekulationer så kanske man ska sluta polisanmäla varandra till höger och vänster. Få varann häktade som är offentlig information och söker stöd och hjälp hos vänner och familj och svartmålar varann som psykiskt sjuka misshandlare. Och mitt i allt det här så har ni ett stackars barn som är helt oskyldigt att drabbas. Kräks i min egen mun. Väx upp och ta ut nappen i munnen och ta ansvar för det ni satt igång själva på internet.
Okej, det fortsätter. Sorry, men blir så förbannad och provocerad hur man kan vara så förundransvärt jävla hjärndöda och totalt dumma i huvudet att man sitter och leker med samhällets resurser också. När det finns riktiga utsatta kvinnor som varje dag får genomgå ett helvete. Det är på grund av människor som Linnea som gör att dessa blir misstrodda. Jag vet inte vad för psykiskt störd relation de har, men det är något som jag inte vill ha något att göra med. Jag är färdig, jag lämnar. Vill de vara med varandra så kör på. Men håll då käften på sociala medier och be aldrig om hjälp igen. Någon av er, om ni ska kasta de som stått vid er sida villkorslös under bussen när det passar er själva. Och här uppmanar också Joakim Lundell alla att avfölja Krippa och Linnea. Jag uppmanar alla att låta dem vara. Låt dem leva livet med varandra och den dagen de behöver hjälp sen så påminn dem för alltid om vad de sa den dagen människor försökte hjälpa till. Jag har sagt mitt, har haft onödigt långa telefonsamtal och gråtit och skrikit mig hes i förtvivlan. Men snälla gör som mig nu och avfölj och låt dem köra sitt race tillsammans som de vill. Finns inget längre att spekulera om. De har visat att de pissar på varenda jävla människa som existerar. Ge inte detta mer uppmärksamhet nu, men glöm aldrig att det var deras egna ord och handlingar som skapade allt drama. Okej, hörni, det är här någonstans vi är just nu i hela den här cirkusen. Jag vill veta era åsikter kring allt det här. Ni får gärna kommentera och debattera här nere för i kommentarsfältet. Men jag vill också ännu en gång uppmana er till att skriva med respekt. Vi behöver inte skriva dödshot och könsord och så vidare. Utan skriv era tankar och funderingar och debattera i kommentarsfältet. Jag tycker det är jätteintressant att läsa. Men ännu en gång, skriv med respekt. Okej, vi ses i nästa video. Peace!